Ja, och så finns det ju mikrofoner, så det är bra om du riktar dig mot dem så att det går in bra. Vi delar kanske på det där. Då är inspelningen igång och då är det målsägande förhör med Annie Lööf. Det är åklagaren som har begärt förhöret och åklagaren får inleda. Så varsågod. Tack. Jag tänkte börja med att bara ställa lite allmänna bakgrundsfrågor innan jag går in på. Och det är ju inga iakttagelser för din del gällande själva den åtalade gärningen, utan det handlar mer, mitt förhör kommer mer handla om effekten av det och hur du har reagerat och tänkt kring det här. Men först, det har ju framkommit i materialet att du har varit partiledare under ganska lång tid. Hur länge har du varit partiledare? Jag har varit partiledare i drygt 11 år. Jag valdes i september 2011. Jag har också varit riksdagsledamot i över 16 år, sedan 2006. Och kommer ju nu att avgå som partiledare i början av februari. Mm. Och jag återkommer till det lite grann också senare. Det här med... då har ju du en ganska lång bakgrund eller backspegel gällande liksom politik på riksnivå i Sverige. Och jag skulle vilja fråga lite kring hur uppfattar du utsattheten som rikspolitiker och partiledare? Är det någonting som har förändrats över tid om du liksom tittar i din backspegel? Och har du några tankar och reflektioner kring det? Mm. Innan jag svarar på den frågan så vill jag bara nämna det här rent allmänt, att vi pratar ju sällan om utsatthet. Vi lyfter sällan hat och hot. Vi lyfter sällan våra känslor kring detta. Och anledningen till det är ju att dels så kan det inspirera personer att begå ytterligare sådana handlingar mot oss. Och därför så håller vi det väldigt nära oss. Därför känns det idag lite märkligt att sitta, för det är första gången som man berättar lite mer på djupet av vad man känner, vad man har utsatts för. Och det är... jag har ju fått ta del av den här förundersökningen precis som alla andra för nu den senaste veckan. Så att jag har varit väldigt noggrann med, sen jag fick veta att jag var en av måltavlorna, att dela på det hat och hot som jag har utsatts för under väldigt många år och den här gärningen, för vi har inte vetat motiven. Men nu när man har tagit del av förundersökningen så ser man ju att det är samma raster som många av oss har utsatts för under väldigt lång tid. Jag kan säga att jag har blivit utsatt för hot och hat under hela min partiledartid. Jag minns särskilt ett tillfälle sommaren 2012 då en högerextrem samling dukade upp. Man dukade upp ett bord utanför mitt hus och filmade detta och hade då Annie Lööfs sista måltid. Det är bara en fysisk aktivitet man har haft. Jag har ju fått många dödshot genom åren. Tomhylsor skickade till mig. Madrassskydd där det står snart smäller det. Kidnappningshot mot mitt barn. Vykort från, kan vi komma in på sedan, från Finspång, som är då ett teorem inom de högerextrema kretsarna att där ska man ha en krigstribunal för landsförrädare där vi ska hängas i lyktstolpar. Då skickar man ju insinuanta hot om detta. Det är bara några. Det har också varit varje dag i sociala medier. Hatiska kommentarer, då vill jag ändå göra en skillnad mellan hat och hård kritik. För hård kritik ska man ta, och tar jag. Men hat handlar ju mer om att man uttrycker att man är en subba, en fitta, att man vill sprätta upp en. Man uttrycker sig väldigt nedvärderande om både mina barn och min familj. Och den här delen tycker jag har funnits under de 10-11 år jag kan överblicka som partiledare, men har blivit värre de senaste 7-8 åren. Det kan ha att göra med att sociala medier har ökat sitt omfång så att man ser mer. Det kan också ha att göra med att min politiska position har förändrats de senaste 7-8 åren i takt med att
de invandringskritiska rösterna hörts mer, och då har jag varit en motpol. Så att det är en teckning av min upplevelse. Mm. Och utan att gå in kanske på detaljer, men ändå skulle du kunna säga någonting om hur har du som person förhållit dig och förhåller dig till det här? På vilket sätt påverkar den här utsattheten dig som privatperson? Man är så van att svara på två sätt. Så att jag ska svara direkt. Det officiella svaret är ju att det påverkar. Men att man... det rinner också av, för att det är en del av ens uppdrag. Man ser det som att, eller jag ser det som att det är tyvärr en baksida som ingår i paketet av att vara en offentlig person. Och det är också därför jag har haft ett säkerhetsarrangemang runt mig under alla år. Och det är ett väldigt högt pris man får betala för att vara en offentlig politisk företrädare. Den privata svaret på detta är ju att det påverkar jättemycket. Det påverkar i så mått då att man ser sig om. Vid vissa tillfällen har jag inte låtit mina barn leka ute i trädgården utan uppsyn av vuxen. Jag öppnar oftast inte brev hemma utan tar med mig posten till jobbet så att mina medarbetare får öppna. Det påverkar på det sättet att jag drar mig för att vara i stora folksamlingar. Så att det är klart att det påverkar väldigt mycket. Sen påverkar det ju i, och det är ju inte hat och hot, utan det påverkar ju mig att man får leva med ett säkerhetsarrangemang, gör att det blir en väldigt trygg men väldigt välplanerad och ospontan vardag man lever i. Men det är ju som sagt en del av att vara partiledare och offentlig person. Mm. Jag tänkte fråga lite om Almedalen, lite allmänt också. Jag förutsätter att du i princip har varit med kanske under alla Almedalsarrangemang när du har varit rikspolitiker. Stämmer det? Jag har varit med sen innan jag blev riksdagsledamot. Jag var här 2003, från 2003 ungefär har jag varit i Almedalen. Så jag har sett Almedalen växa fram. Jag har varit i Almedalen under olika kapaciteter, som ungdomsförbundare, som så att säga vanlig riksdagsledamot som springer mellan olika seminarier, och sen då de senaste 11 åren som partiledare då man är här under en mer begränsad tid under veckan. Jag har missat Almedalen vid de tillfällen då pandemin har ställt in Almedalen, så 16-17 gånger har jag nog varit här. Kan du säga något både i år kanske då under politikerveckan nu i somras, men eller först och främst det kanske, men även allmänt, din roll som partiledare under politikerveckan på Almedalen, vad är den? Kan du förklara det på något sätt? Alltså, Almedalsveckan är ju i grund och botten civilsamhällets vecka, tycker jag. Och i civilsamhället så är det ju de politiska partierna som tillsammans med andra organisationer är navet. Almedalsveckan hängs ju väldigt mycket upp kring partiledarnas tal på kvällarna, kring det ekonomiska seminarier som de flesta partier har samma dag. Och för mitt parti och för många andra partier så är ju dagen man har, Almedalsdagen, har ju då två tunga moment. Det ekonomiska seminariet och presskonferensen och sen talet på kvällen. Till det så är det ju drygt ett dygn av media. Från jättetidigt på morgonen till hela dagen, och sedan avrundas det då i domkyrkan strax innan midnatt. Så att det är ju mitt arrangemang kring Almedalen sen jag blev partiledare. Jag framförallt fokuserat den dagen man har sin dag. Men av kalendermässiga skäl så brukar man vara där en halv dag innan och en halv dag efter för att helt enkelt kunna sprida ut några av aktiviteterna lite grann. Mm. Och jag återkommer lite med frågor kring hur det blev den 6 juli i din roll som partiledare och Centerpartiet dag, så att säga. Jag kommer tillbaka till det. Men först skulle jag vilja gå in lite på själva mordet och fråga dig kring hur du
fick reda på först att något hade hänt överhuvudtaget och vad du fick reda på och vad som hände i förhållande till dig. Vi har ju sett på den här, det material som jag visar att du befann dig ju på den här restaurangen Italienaren som ju ligger kort avstånd från mordplatsen. Men kan du berätta lite om vad var det som hände och vad var det första som du fick del av? Men klockan ett så började ju vårt ekonomiska seminarium. Och som ni såg på filmen igår så inledde jag det seminariet bara med några meningar och hälsa välkomna. Och sedan så tar då en timme vid då det är ekonomer som har vårt ekonomiska seminarium. Och klockan två så skulle jag då kliva upp och ha vår presskonferens där jag skulle presentera vår tunga rapport. Det var ju startskottet inför valrörelsen. Så det är en rapport. Den rapporten man presenterar en Almedalsvecka är något som våra medarbetare har jobbat med under många månader. Och den skulle jag då presentera klockan två. Men under den timmen mellan ett och två, då sitter jag ju och lyssnar. Jag sitter längst fram och lyssnar bredvid min stabschef som sitter bredvid mig. Och runt omkring så sitter ju journalister. För det är ju också ett medialt tillfälle. Och jag har ju micken på så att jag ska gå direkt från där jag sitter upp på scen och har pressträffen. Och är ju, sitter och försöker förbereda mig för den. Och då får jag visa min stabschef hennes telefon. Ett meddelande där det står att något har hänt på Donnes. Och så säger hon att vi får vänta lite. Och så jag tittar på det. Jag förstår inte riktigt för att det ligger så långt ifrån vad som skulle kunna ske. Så att jag tänker inte så mycket mer på det. Men när jag börjar ställa mig upp så kommer en av mina livvakter fram och tar min hand och säger kom, vi måste gå. Och då följer jag med och mina medarbetare följer också med. Så vi går in i en dörr bakom scenen och upp på andra våningen. Så jag befinner mig då i det rosa hus, Donnes hus, som ligger precis ovanför mordplatsen. De stora fönster som är ut mot själva mordplatsen. Där uppe är det ett stort konferensrum. Men jag sitter i ena änden för jag kan inte gå fram till fönsterna. För vi vet ju inte då riktigt vad som har hänt. Om det är fler gärningspersoner. Utan jag uppfattar att jag är där mer av evakueringsskäl. För att man vill kolla vad som har hänt. Och då får jag också uppmaningen att skicka. Jag har inte ens tänkt att det att det är någon som är drabbad där. Men jag får någon berätta för mig att jag bara skicka ett sms till min familj. Att jag är i säkerhet och mår bra. Så det gör jag. Och sedan får jag då informationen om att det är en person som har skadats. Och att man inte vet läget. Och efter ett tag så får jag också reda på att vi kommer sitta här tills man vet mer. I det här läget så befinner ju sig alla mina medarbetare där. Och jag har ju som partiledare också ett ansvar för alla mina medarbetare som är på plats. Alla förtroendevalda som är på plats. Så där och då börjar vi ju. Jag går ju in i ett chefsmode. Och liksom, vi måste räkna in de centerpartister som är på plats. Vi har ju många ungdomar på plats på ön. Mina medarbetare har gått fram till fönstret och ser offret, mycket blod, får mycket känslor, så att hantera medarbetares förtvivlan. Och samtidigt då så har vi en ganska förvirrad presskonferensväntan på nedervåningen där man väntar på, ska vi ta tillbaka de utdelade rapporterna, ska vi komma ner och ha presskonferens. Vad händer? Så att jag går in i en pliktskyldig chefsroll. Alltså jag är ju tränad i att hantera kriser. Så att jag stänger av känslor på ett sätt och fokuserar på att göra de här sakerna. Och efter en timme ungefär, tror jag det, så bedöms läget som sådant att jag kan lämna huset. Så då går vi till det hus som Centerpartiet har hyrt i närheten och där är jag då tillsammans med mina medarbetare för att bestämma vad nästa steg ska vara. Det vill säga att vi ställer in presskonferensen. Vi skjuter fram den. Vi skjuter fram den och
vi har för också då samtal om jag ska ställa in mitt Almedalstal eller inte, och om jag ska ställa in mina mediala aktiviteter som är inbokade då under senare delen av eftermiddagen. Ska vi stanna där en liten stund och sen kommer jag återkomma till så att säga fortsättningen, men bara några frågor kring det som du har berättat. Du sa, och jag tror att vi kanske alla förstår det, men för att bara vara tydlig, du sa, jag kan inte gå fram till fönstret. Du fick inte gå fram till fönstret eller av säkerhetsskäl? Eller var... Jag blev avråd från att gå fram av mina livvakter. Ja. Och så jag satt i en soffa i bortre hörnet, ja. Så nära dörren som möjligt. Och det var ju för att vi inte visste läget runt omkring, om det fanns fler gärningspersoner. Så att jag har inte sett Ing-Marie Wieselgren, och jag har heller inte sett brottsplatsen, utan jag befann mig i rummet. Och det var ju, dels ville jag inte, och sen så var det också på uppmaning av mina livet. Mm. Och Ing-Marie Wieselgren, när fick du reda på att det var hon som var utsatt för det här dådet? Jag fick reda på det ganska tidigt. För vi förde en dialog med polisen på Gotland om jag kunde hålla talet eller inte rent säkerhetsmässigt. Mm. Och de gjorde bedömningen att jag kunde genomföra talet. Jag fick också i ett skede där innan klockan 6 vet jag reda på att hon hade avlidit och att det var Ing-Marie Wieselgren. Men att man, för man hade tänkt gå ut i media, men man behöver göra vissa saker, informera anhöriga innan man gör detta. Och tanken var att man kanske skulle ha gjort det innan mitt tal klockan 7. Så att jag minns inte riktigt exakt, men jag minns att jag fick reda på det i så pass god tid att vi hann skriva om mitt Almedalstal. Så att inledningen utgick ifrån att allmänheten visste. Strax innan så fick vi reda på att presskonferensen skjuts fram till klockan 8. Så då skrev vi om det igen. Men jag visste när jag gick ut på scenen att hon hade gått bort. Mm. Det var väldigt allvarstyngt att gå ut på scenen faktiskt. Mm. Men jag kände också att det var viktigt. För det var en väldigt uppriven stämning i Almedalen. Jag kände det personligen, även om jag då inte alls förstod att jag skulle vara en del av det här. Och vi var ju inte så många från det offentliga Sverige kvar i Almedalen. Så jag kände också ett ansvar att kliva fram och skapa lugn och trygghet. Och vara en samlande kraft. Det Almedalstal som jag höll blev inte alls det jag hade tänkt, utan det är ett valår. Så att det hade ju skulle ju innehålla en hel del annat, men vi tog ju bort allt som hade med i stort sett partipolitik att göra eller konfrontation eller politiskt spel, och hade fokus på ett mer allmänt hållet tal och ett samlande tal. Så. Mm. När fick du reda på att det var en gärningsman som var gripen? Kommer du ihåg det ungefär? Ja, men det fick jag ju ganska snabbt reda på. Det var ju anledningen till varför jag fick lämna Donnes hus. Mm. Att man fick information om att gärningsmannen var gripen och att man gjorde bedömningen att det inte fanns fler gärningsmän. Mm. Och det var ju anledningen till att vi kunde lämna platsen där jag då befann mig. Mm. Och du har varit inne på effekterna lite då direkt under den här dagen den 6. Jag har några frågor till det, men först tänkte jag fråga, du som sagt, du fick reda på där under eftermiddagen att det var Ing-Marie Wieselgren. Var det en person som du kände eller kände till? Det var en person jag kände till. Jag kände inte Ing-Marie Wieselgren, så efterhand så ångrar jag att jag inte kände henne mer. Hon verkar vara en fantastisk person. Men det var en person som jag har varit på konferenser tillsammans med, som jag har hälsat på och framförallt som jag har lyssnat till. Hon är ju en auktoritet, eller var ju en auktoritet på sitt område, och en ämbetsperson
som både var känd och okänd på samma gång. Alltså hon, oftast är det ju vi politiker som frontar och som också är då utsatta för väldigt mycket hat och hot. Men det är ju också tjänstepersoner som utsätts för detta. Framförallt tjänstepersoner som dels hanterar känsliga frågor, men som också av sin kompetens och kunnande väljer att fronta i media. Och tyvärr var ju Ing-Marie Wieselgren då, eller tack och lov var Ing-Marie Wieselgren en person som ville fronta med sin kunskap. Men det medförde ju också då tyvärr en risk. Och jag har ju följt henne genom åren. Jag har lyssnat på henne både genom det hon har sagt i P1, några tankar för dagen, och även de konferenser hon har varit med på. Men det tog mig hårt, för att jag lever ju alltid med vetskapen att något kan hända. Och att... Och jag tänker att väldigt många som åker till Almedalen tänker att man inte alls kan bli utsatt. Och en sån person som Ing-Marie Wieselgren, som åker dit på grund av sin kompetens och kunnande, som är där för att hon tycker det är roligt, som är med på seminarier, har ju inte tanken när hon lämnar familjen att hon inte ska komma tillbaka. Och det tog mig väldigt hårt att det är en anställd tjänsteman som drabbas av ett sånt brutalt brott. Och det kommer väldigt nära. Du berättade att när du satt där så skulle den här seminariet övergå i en presskonferens klockan 2. Och det blev ju skjutet. Och jag bara kom så jag förstod rätt. Du sa presskonferensen blev flyttad till... Polisen hade sin presskonferens klockan 8. Ja, just det. Så jag skulle ha min partipresskonferens klockan 2. Och hur blev det med den då? Vi sköt fram den så att vi valde att samla media i Centerpartiets hus här i Almedalen, i Visby, i trädgården. Jag minns inte exakt tid, men 5:30 någon gång. Ja. Och då valde vi att inte presentera några politiska förslag, utan att jag fanns tillgänglig för frågor rörande det som har hänt under eftermiddagen. Så det var en mer av en presssamling innan jag då gick upp och höll mitt Almedalstal. Så att vi ställde på ett sätt in vår presskonferens, och sen så fanns jag tillgänglig för, för mediekommentarer med anledning av det som hände under eftermiddagen. Och det var i direkt anslutning till att du sen genomförde ditt tal, låt vara i ändrad tappning, klockan 7. Pressträffen eller konferensen, eller vad man ska kalla det då, var där precis innan? Eller? Ja, jag höll presssamlingen och sen gick jag in i huset och gjorde de sista förändringarna i talet, och därefter så vid 6:45 så lämnade vi huset och gick då ner till Almedalen för att mickas på och gå upp på scen. Ja, och du har ju redan berättat att själva talet ändrades i rätt stor utsträckning, och att det blev inte den här traditionella politiska retoriken kanske i talet som ju ändå finns för alla som jobbar med politik, särskilt under en pågående valrörelse eller en inledande valrörelse. Kommer du ihåg, det kanske var du och din presssekreterare som framförallt liksom, kommer du ihåg hur diskussionen gick kring hur det här talet skulle förändras? Ja, det var ju jag och min talskrivare som hade den dialogen, och nej, men det är viktigt för mig att det är inte första gången man skriver om tal, utan det har ju skett fruktansvärda attentat i anslutning, inte i Sverige, men i andra länder i anslutning till när man håller sina större tal, så man får göra justeringar strax innan. Men det här var ju något helt annat. För mig var det väldigt viktigt att genomföra Almedalstalet, att inte ställa in. Och det är ju, då visste vi ju inte motivet alls, men jag ville inte att ett sådant attentat skulle tysta Almedalen. Så det var en viktig del, minns jag, att
jag stod på mig när jag fick besked om att det säkerhetsmässigt var gångbart att också hålla talet. Sen tycker jag det är viktigt när man håller ett tal i en sådan situation att det som har hänt får gå före allt annat. Allt annat kommer ju i andra hand. Och att man då skriver ett tal som inte är polemiskt utan att man skriver ett samlande tal. För att politik kan man syssla med alla andra dagar. Men där och då kände jag behovet av att samla och att skapa trygghet. Men det var en anspänning. Jag har ju hållit många Almedalstal. Det är det svåraste talet att hålla för en partiledare. För att det är så öppet. Det är flera tusen i parken. Det sänds live överallt. Man står på en scen där man ser alla, vilket ju är bra. Men när man ser alla från alla håll så är man också väldigt sårbar. Det har ju i många fall när man håller Almedalstal varit yttre påverkan. Jag har ju haft Nordiska motståndsrörelsen som har demonstrerat under några Almedalstal och också gjort aktioner precis framför scenen. Så man är ju man mentalt förbereder ju sig på många eventualiteter när man håller sitt tal. Så att man ska både gå ut och leverera och vara medveten om att det kan hända väldigt jobbiga saker. På det så har jag ju vid flertal Almedalstal till och med fått öva på hur jag ska ta mig från scenen snabbt om det skulle hända någonting. Det var för ett antal år sedan. Jag minns när jag gick ut 2018 och NMR rullade upp banderollen precis när jag vände blicken ut mot havet, mot folkhavet, att jag började söka av publiken om någon ville skada mig. Och det är en väldigt känslomässig påfrestning att stå. Man står i en väldigt utsatt situation fysiskt och ska leverera och bli bedömd. Både vad man säger och hur man ser ut och vad man har på sig och hur man står med fötterna och allt möjligt. Samtidigt så står man där och söker av publiken utifrån potentiella hot och så ska man leverera på politiskt tal. Den här tillfället så var det ansträngande på ett annat sätt, för jag kände att jag bar en sorg över att jag då visste vad som hade hänt och vem som hade avlidit. Och att alla var väldigt tagna, så att när man går ut på scen och så tittar man ut över människorna som sitter där så har alla tårar i ögonen. Och det påverkar ju även mig som person att stå där och då hålla det här talet. Men jag känner att det var rätt och riktigt att göra det och att det blev ett rätt tonläge. Sen ställde vi ju in ett antal intervjuer för jag tyckte det var väldigt, kändes väldigt oviktigt att göra dem. Men det var några som man inte kunde på grund av att man intervjuade alla partiledare och då var jag tvungen att vara på plats. Men det kändes väldigt annorlunda att göra dem. Jag minns en intervju i P1, alla partiledare ska göra den. Det här var kanske en och en halv timme efter jag hade fått reda på det hade hänt. Jag hade precis fått reda på vem det var. Och jag bad om att visa liksom, respekt för situationen. Och så får man bara en fråga inledningsvis, hur känns det? Och sen kör man på 15 minuter om kärnkraftsreaktorer. Det kändes så overkligt alltihopa. Det är ju en del av min vardag att hantera detta. Men det var en väldigt stor kraftansträngning det dygnet att göra detta. Det här Nicodemus-samtalet som ju var planerat då till kvällen klockan 10 i domkyrkan, genomförde du det? Ja, det gjorde jag. Alltså efter talet så går man ju och gör TV4 och SVT som man gör. Och därefter så beger man sig till domkyrkan. De flesta partiledare är med där. Jag har varit med de flesta år faktiskt. Och jag tycker att det är ett bra format för man sitter ju under. Det har varit så oerhört stressigt och intensivt. Och sen så får man möjligheten att i domkyrkan andas ut lite. Man sitter ner, man pratar mer om existentiella frågor, livet och
döden, om humanistiska frågor. Alltså det är ett helt annat samtals, ett helt annat samtalsform. Och det är ett sätt att varva ner innan man går och lägger sig helt enkelt efter en otroligt intensiv dag. Så att jag begav mig dit, och men de hörde också av sig till oss med tanke på det som har hänt, så att de gjorde ju om innehållet. Mm. För på plats i kyrkan så var det ju medarbetare till Ing-Marie Wieselgren som var på plats, som var en väldigt stor personlig sorg. Så att med respekt för det som har hänt så blev det ett samtal om, ja, ett värdigt samtal om känslor, sorg, värderingar. Jag tyckte att det blev en väldigt fin stund. Efter det samtalet då, så här ser det ut alla år, så har man ett samtal, man sitter med domprosten och för det här samtalet, och därefter så är det ju alltså en gudstjänst, nattvard. Och då delar jag alltid ut ljus. Så då står man i, det är en, man sitter, och sen är det en kyrkogång. Och då står jag i kyrkogången och så delar man ut de här tunna ljusen som man sätter, minnesljus. Och så går man, så då kommer alla deltagare som sitter fram, och ja, de kommer ju jättenära. Mm. Och jag har alltid tyckt att det har varit väldigt fint, men jag har alltid haft en viss vaksamhet, för de, alla kommer ju fram, och det är ju ingen säkerhetskontroll i kyrkan. Så att, men jag har alltid tyckt att det ger tillbaka har jag övervägt de risker det är. Så jag har stått och delat ut ljus, och en del har jag kramat om och liknande. Och det gjorde jag även denna gången. Och det blev extra påtagligt vid det här tillfället med tanke på den ledsamhet många kände. Mm. Det kändes viktigt att vara. Du har ju varit inne, du pratade lite om din roll och ja, sociala medier. Jag tänkte fråga lite hur, och du behöver inte gå in på detaljer, men hur sköter du dina sociala medier? Vi har ju sett här också material från olika sociala medier i utredningen, och jag kommer tillbaka till det lite. Men hur ser den hanteringen lite översiktligt ut för din del? Mm. Alla partier och partiledare gör ju olika, men jag sköter överlag alla mina sociala medier själv i stor utsträckning. Men de senaste åren, så senaste 5-6 åren, så har jag tagit hjälp av mina medarbetare. Och då har det framför allt krävts på grund av de kommentarer som kom in. Det är ju en hord av kommentarer som varje dag kom in och som behöver hanteras. Antingen blockeras, döljas, tas bort, så att jag kan fokusera på att besvara alla de normala kommentarer som faktiskt kommer in också. Men Twitterkontot hanterar jag helt själv. Det är bara jag som har inlogg till det. Och mitt officiella Instagram och Facebook har också mina närmaste medarbetare inlogg till, och hjälper mig med de kommentarer och framförallt hantering av kommentarer som kom in. De hjälper mig också att publicera på Facebook och Instagram emellanåt, men jag godkänner allt som läggs upp innan. Mm. Jag redogjorde ju för, jag skulle vilja kanske visa en bild ur huvudprotokollet på sidan 116. Ja, då får den här skärmen surra en stund här. Ja, absolut. Mm. Ja, jag kanske ska koppla in sladden till datorn också. Det är underlätta. Tack.
Så, där har vi den här bilden då. På sidan 116 i huvudprotokollet. Det är ju ett meddelande eller en skärmklipp eller dump kring att man har blockerats att följa din användarprofil då, Annie Loof, och att se tweets. Så det här är från Twitter, gissar jag. Vet du någonting om det här meddelandet, eller har du själv forskat kring vad det här är för någonting? Har du något minne om att du har blockat någon användare som skulle kunna vara Theodor Engström på Twitter? Mm. Nej, det här är... Jag tyckte att den här bilden har sett lite märklig ut. Så jag tittade, det här är en screenshot från Facebook. Och det är ett foto då som har lagts ut på där någon användare har blockerats från att följa mig. Så att det här är ett inlägg där någon har lagt ut ett foto på sin Twitter-profil där de då kan visa att jag har blockerat den här användaren att se mina tweets. Och så har man lagt ut det här fotot på Facebook. Och så har man fått kommentarer här, 20 kommentarer på Facebook om det här fotot. Och sen efter i det här Facebookflödet så har någon person då som heter Helena lagt uppdaterat sitt omslagsfoto. Jag vet ju inte vem det är som har lagt ut det här fotot eller vilken användare det är. Men i det målsägande förhör som jag gjorde i augusti så fick jag två användarkonton som den tilltalade har. Och när jag gick in igår och tittade på om jag har blockerat de två, så har jag inte gjort det. Så att jag har inte blockerat de två Twitterkonton som jag har fått till dels i alla fall att han använder. Vilket ju tyder på att vi inte har haft någon sorts dialog. I alla fall inte en otrevlig dialog. Jag vet också att jag har kollat på Instagram vid tidigare tillfälle i samband med målsägande förhöret. Och inte heller där så är det användarkontot blockerat, vilket också tyder på att vi inte haft någon dialog. Ja, ja, men då fick vi kanske i alla fall en förklaring till vad det där skulle kunna vara, den där skärmdumpen som finns på sidan 116 i protokollet. Vi behöver inte ha skärmen uppe mera för min del just nu i alla fall. Jag tänkte då också gå över till att fråga, när fick du reda på att det fanns en misstanke om brottslighet riktad mot dig? Jag fick reda på det måndag eftermiddag efter Almedalen. Jag åkte ju hem från Almedalen dagen efter på torsdagen. Och gick på ledighet för att man fick en ganska begränsad ledighet eftersom det var valår, så jag försökte komma ner i varv så mycket som möjligt, så snabbt som möjligt, och försökte stänga ut det, liksom lite det som hade hänt, och kände mig liksom också lättad på något sätt över att jag då inte var en del av detta. Men på måndag eftermiddagen blev jag kontaktad av Säpo som då kom till mig och berättade att den tilltalade hade, eller den misstänkte hade sagt, nämnt mitt namn i förhör, och att åklagaren då på kvällen skulle gå ut och berätta att man vidgade detta till terroristbrott och till förberedelse till mord. Så att det var ju en information som jag fick. Och det är ju den information som jag har haft fram tills att jag fick förundersökningen här nu för någon vecka sedan. Och ja, så det var måndagen efter Almedalen. Mm. Och sen tänkte jag komma över till några frågor. Och det anknyter ju både till det här som jag har frågat sist om, men även till mordet naturligtvis, och du har ju redan varit inne på en del, men jag skulle ändå vilja ställa några frågor hur det här har påverkat dig, och jag skulle kanske vilja vidga frågan till att säga lite, du, jag menar, du satt med hela dagen igår, du
såg när jag beskrev det här materialet, inriktningen mot dig under en lång tid, eller intresset eller vad man nu ska kalla det för. Kan du beskriva, vad är dina reaktioner, eller vad var dina reaktioner och är dina reaktioner på det? Mm. Det är väldigt ansträngande att sitta här. Sådär. Det är förra lördagen så tog jag del av förhören med den tilltalade och läste igenom dem, och det var väldigt påfrestande att läsa, för att jag har försökt skilja på det hat och hot från den högextrema världen som jag har levt under i så många år och det här, och varit väldigt noga med att påtala att vi inte har vetat motiven. Men när jag satt och läste så dockar ju i allt som jag har befunnit mig i under det senaste decenniet. Här finns hela berättelsen om att man ska in i strid och i krig, om segra och dö, om att det finns en elit som man ska förgöra. Jag tar väldigt illa vid mig redan från att man har kartlagt mig sedan 2014 och mina politiska åsikter. Den här chattkonversationen om att hänga sig i en lyktstolpe. Jag tänkte jag ska stanna upp lite där, för jag känner ibland att de senaste 5-6 åren då det här med lyktstolpe har funnits i den högerextrema miljön, där man har pratat om krigstribunal, Finspång, hänga landsförrädare, så har ju också NMR och deras subgrupper runt omkring haft demonstrationstillstånd och haft då plakat med kända opinionsbildare, politiker och judar, där man har tryckt upp landsförrädare och att vi då ska hängas, vi ska dömas och hängas i lyktstolpar. Och det har man skämtat bort i den här miljön, för det har beskrivits som att det är satiriskt och att det är lite humoristiskt. Och jag upplever att man inte riktigt har tagit det på allvar, varken i den politiska kontexten eller i den mediala kontexten. Och ibland när jag har påtalat detta under många år så har man nästan känt sig att man har nästan blivit lite, inte förlöjligad, men sådär, vill förstå att det är bara skämt. Men det är inte det om man själv är drabbad och själv utsatt för dessa subtila hot hela tiden. Och de här begreppen som finns i förundersökningen om landsförrädare har ju också klättrat in i den allmän i etablerade partier som har talat om mig som quisling, som landsförrädare. Och det påverkar det politiska samtalet på ett väldigt obehagligt sätt. När jag nu har tagit del av det här under dagen igår så är det ju så tydligt att det följer ett mönster. Och jag ser ju att man påverkas, det är ju subgrupper runt om som påverkar en kontext. Och jag ser det i mina flöden nu också, hur de påverkar, hur de vill sätta bilder av vem som egentligen är drabbad och inte i den här pågående rättegången. Vad som ska hända. Och jag drar mig lite för att berätta, för att jag vet att efter det här så väntar fortsatt drev ifrån den här miljön. Förmodligen också tyvärr andra som får inspiration, precis som den tilltalade har inspirerats av terrorister under så många år, så inspireras ju andra nu av det här som kommer fram. Och det förskräcker faktiskt. Och det är klart att det påverkar, dels påverkar det mig som politiker, inte så mycket eftersom jag fortsätter och jag viker mig inte, men det påverkar mig som privatperson jättemycket. Det påverkar mig som mamma, när ens sjuåring kommer hem och frågar varför någon vill döda mig. Att i förrgår få berätta för min dotter vad jag ska göra nu när jag är borta under några dagar. Jag tycker inte att några barn ska få uppleva det.
faktiskt. Så det påverkar. Mm. Du har ju berättat ganska utförligt, tänkte gå till mera frågor om konkreta effekter. Tycker också att du har berättat utförligt om de känslomässiga effekterna på ett tydligt sätt. Men du berättar vad som hände den här dagen, den 6 juli. Men jag skulle vilja fråga lite grann i din professionella roll och under valrörelsen. Är det här och både händelsen mot Ing-Marie Wieselgren, mordet av henne och sen vetskapen att du har funnits med i den här brottsutredningen. Är det någonting som förutom direkt efter händelsen har påverkat dig under hösten och valrörelsen? Jag känner mig ju faktiskt väldigt trygg med det säkerhetsarrangemang som jag har runt mig. Och det finns ju ett syfte med att jag har det och det har jag alltid känt mig väldigt trygg med. Och det har ju gjort att jag faktiskt orkade genomföra valrörelsen. Men det påverkade valrörelsen. Jag visste ju inte mer än vad som stod i media. Men ändå påverkade mig att göra vissa förändringar. Jag berättade ju för väldigt, väldigt få att jag skulle kunna bli målsägande i det här. För att vi ville ju inte att det här skulle komma ut. Så att jag berättade inte för mina närmaste medarbetare förrän någon dag innan det faktiskt briserade i media där i någon vecka innan valrörelsen. Och vi ville ju helst inte att det skulle komma ut, för att när det kom ut så ökar ju hotbilden mot mig. Då får ju fler inspiration, man rör sig i stora miljöer, men det blev ju ett faktum och vi fick hantera det där och då. Men det påverkade mig på ett personligt plan, så att jag styrde ju om valrörelsen. Jag höll inga stora tal med stora folksamlingar. Jag åkte runt och hade valkampanj med fokus på dialog, där jag uppmanade att det skulle vara många centerpartister närvarande, för då kände jag mig tryggare. Så att oftast har man ju valrörelser där man åker runt och håller stora tal inför många människor. Men det gjorde vi inte, utan jag åkte runt och hade dialog på torgen. Jag kände mig tryggare då. Och hade väl något undantag, men i övrigt inte. Jag styrde också om en resa till Vetlanda som jag skulle göra. Där NMR precis hade fått demonstrationstillstånd. Där jag skulle då ha ett öppet möte. Och jag ville inte att det var ju ingen som visste då att jag var måltavla. Och vi visste heller inte motivet där och då. Men jag kände så olust över att de skulle få uppmärksamhet i media, vilket de ju får då. Så att jag styrde om det och gjorde ett studiebesök på ett företag istället. Min kalender brukar inte tillåtas påverkas av detta, men det gjorde det den här gången. Jag tyckte det var en jättestor ansträngning att gå Pride paraden. Det är ju 4 timmar med 10 000 människor. Det brukar få komma fram människor och krama om mig, alltså springa in och krama om och ta selfies, men jag gick då med fler livvakter än vanligt och till ett par dem jag kände som fick komma fram. Och jag gick på spänn hela Pride-paraden och liksom tittade. Fortfarande tittar jag på vad människor har i händerna som när de kommer fram till mig. Och det är både i professionella och privata sammanhang. Det är svårt att släppa det. Mm. Sen skulle jag avslutningsvis vilja be dig och reflektera över om... Och jag har ju åberopat ett stort antal förhör i den här utredningen kring... liksom, det här som jag beskriver, det objektiva rekvisitet, och det handlar ju om lite förenklat en samhällspåverkan. Även du som rikspolitiker och partiledare kan ju möjligtvis då, och det är därför jag ställer frågan, ha synpunkter eller tankar kring det. Uppfattar du att de här händelserna, både mordet då mot Ing-Marie Wieselgren och brottsligheten riktad mot dig, även om du lite är i partimålet bokstavligt talat, att det på något sätt skulle kunna påverka, kanske framförallt då från ditt perspektiv, det på politiska
klimatet och hur förtroendevalda agerar? Jag är lite tudelad i svaret, för att ena sidan av mig vill ju att det inte ska påverka. Att Almedalen är ju en stor demokratisymbol för det öppna samhället. Det är ju helt unikt i världen, den uthålligheten Almedalen har haft och den samling där vi kan gå runt, träffa turister, träffa allmänheten på ett helt öppet sätt. Så andra länder ser ju Almedalen som ett föredöme och som man åker hit och tittar på hur vi verkligen lyckas med detta. Och då vill man ju inte att mörka krafter som vill underminera det demokratiska samhället ska lyckas med det. Å andra sidan så är det ju där de... Nu påverkas ju Almedalsveckan. Och jag tror med rätta, för att vi behöver vara mer vaksamma. Vi är många som har påtalat hur det kan komma sig att nazister får demonstrationstillstånd. De bär knivar mitt inne i folksamlingar. Journalister som har judisk härkomst har ju varit rädda för att kunna genomföra sina arbeten på plats i Almedalen. Och jag tycker inte man har tagit just det på allvar. Nu med det som hände i det här året, mitt i hjärtat av Visby, alltså på Donners plats, i hjärtat av Almedalen, eller i Almedalsveckan, bör leda till eftertanke, tycker jag. Det är många poliser som var på plats där, både civilklädda och uniformerade, och trots det så hände detta. Och ja, såklart, det här blir bara hypotetiskt, men nu, och jag kommer ju avgå nu i februari, så jag kommer inte att vara med på Almedalsveckan. Det kommer ju min efterträdare att vara, men hade jag suttit kvar så är jag inte helt säker på om jag faktiskt hade åkt till sommaren. För att det har påverkat så oerhört mycket. Och jag sa det tidigare, att man väger ju sin tillgänglighet mellan det positiva det ger och den energi man får av alla normala människor som kommer fram och kramar om och säger positiva ord, mot ja, den risk man faktiskt tar i att det finns personer som vill en illa. Och jag har alltid tyckt att det positiva överväger risken, och alltid sett det som något viktigt att vara väldigt tillgänglig och öppen. Men man kommer ju också på ett personligt plan till en gräns. Och för mig har den gränsen passerats. Där man får vara mer vaksam. Nu hoppas jag att man kommer genomföra Almedalsveckan nästa år, men att man tänker igenom säkerheten för att undvika att sånt här kan inträffa igen. Mm. Tack, jag har inga fler frågor just nu i alla fall. Ja, målsägandebiträdet, finns det frågor därifrån? Ja, tack. Jo, jag vet att du reagerade på en sak. Har du gått igenom förundersökningen igår? Och det var ju då att den tilltalade hade varit i domkyrkan och fotade bland annat, det visste vad du skulle vara och hade en avsikt med det. Hur kändes det när du fick reda på det? Ja, i domkyrkan så är man ju som mest sårbar egentligen. Dels är man ju lite trött efter en ganska ansträngd dygn. Sen är man ju i en miljö där man förväntas att det är tryggt. Det säger sig självt, den här rumsliga miljön. Det är också där personerna som sitter i bänkarna kommer fram till en väldigt nära. Och det här är ju bara hypotetiska resonemang, så att jag har ju som sagt säkerhetsarrangemang runt omkring mig, vilket gör att jag inte tror att han hade kunnat komma fram, men han hade ju i praktiken kunnat ställa sig i kön och gått fram och tagit emot ett ljus och bara varit 20 centimeter ifrån mig. Så att man är ju i en väldigt öppen miljö i domkyrkan. Och hur kändes det inom dig?
det är det känns obehagligt. Och jag är ju, det här är lite svårt, för jag är ju tränad i att inte tänka på hypotetiska resonemang utan tänka på de faktiska. Och nu är det ju faktiskt så att han blev gripen innan. Hade han inte blivit det, så och han hade begett sig till domkyrkan den kvällen, så har jag lite svårt att tänka på vad konsekvenserna hade kunnat bli. Tack, jag har fler frågor. Nej, tack. Någonting därifrån? Nej. Alcott Fredriksson, någon fråga? Ja, tack. Jag ska bara säga det att jag har full respekt för hur det här har påverkat dig. Kanske främst på det privata planet. Men jag tycker det är starkt att du har suttit här och berättat om dina innersta känslor för det här. Så att det är, man blir påverkad, måste jag säga. Men ett par frågor bara. Nu sa du att du fick reda på att då Theodor även hade haft tankar liksom på dig, att göra någonting mot dig också på måndagen efter Almedalsveckan. Och då tittar jag i kalendern och då blir det den 11 juli om inte jag tittat fel. Kan det vara så då? Ja, det kan det vara. Det är någon timme innan åklagaren gick ut med att säga att man utvidga detta till terroristbrott och till förberedelse till mord. Och min minnesbild är att det var på måndagen detta skedde. Mm. För det är ju, om inte jag har alldeles fel för mig, så var det så att när det blev offentligt att du också var målsägande, så tror jag att det var den 25 augusti som åklagaren gick ut i en presskonferens där du fick ett målsägande beträde också. Du fick Silvia förordnad för det, eller hur? Precis, och på måndagen efter Almedalen så vidgades ju den här förundersökningen till att också omfatta mig, med tanke på att den tilltalade nu då hade sagt mitt namn i ett förhör. Mm. Och då lyftes det ju också till den enhet inom åklagarmyndigheten som hanterar detta. Mm. Sen så var ju tanken att man skulle arbeta under hög sekretess med förundersökningen tills man blev färdig, helt enkelt. Mm. Men när jag då skulle hålla mitt målsägande förhör så blir jag ju förordnad ett målsägande beträde, och det är ju ett offentligt beslut. Mm. Och i samband med det då så kom mitt namn ut, vilket då med rätta åklagaren bekräftade att så då var fallet. Så då kom det ut att jag var målsägande. Mm, precis. Och då tyckte jag att du sa någonting då, att hotbilden ökade mot mig när det blev offentligt. Var det så alltså? Nej, det sa jag inte. Utan jag sa att risken när sånt här blir offentligt är ju att andra inspireras. Okay. Och det här var ju mitt under brinnande valrörelse. Mm. Där man rör sig ute bland mycket folk. Så att vi hade ju en förhoppning om att det inte skulle bli offentligt att det var jag förrän efter valrörelsen. Mm. För att man blir i en väldigt sårbar och utsatt situation. Mm. Nu blev det inte så. Nej. Och då fick vi hantera situationen ut efter det, och jag fanns tillgänglig för frågor då. Men märkte du något konkret då i samband med att det här blev offentligt i slutet av augusti? Ja, absolut. Det var ju många applåder i de här kretsarna som rör sig i den här högerextrema ideologiska miljön. Det var många som skrev att det var synd att det inte fullbordades. Det var många som fortsatte skriva om hur viktigt det är att förgöra landsförrädare och mig då specifikt. Så att, men det är ju en miljö som jag har levt med i många år, men det minskar inte på något sätt efter det. Nej. Och sen så sa du också, du sa att du önskar att det inte kommer att påverka eller att det inte har påverkat. Och så pratar du om framförallt om Almedalen, men om man säger liksom, det är också hypotetiskt, men en eventuell påverkan på hela Sverige. Har du någon uppfattning om det?
Ja, det är klart att det påverkar. Alltså Almedalsveckan består ju av civilsamhället, alla de politiska partierna. Det är ett forum egentligen där hela statsledningen och myndighetsföreträdare är. Tanken som vi många hade inför den här Almedalsveckan handlade kanske inte primärt om det som sen skedde, utan det handlade ju om yttre påverkan och med kriget i vårt närområde, ett aggressivt Ryssland, statsledning och alla höga offentliga personer var på plats på Gotland. Alltså den sårbarheten pratade vi mycket om. Men efter det här har hänt så är det ju oerhört tydligt att man valde den här veckan, man valde platsen, man gjorde det i ett försök att sätta eliten på plats, att i det hela det här teoremet som pågår i den högerextrema kretsen att förgöra landsförrädare för att själv segra och stå på vinnarkullen är ju, tycker jag, blir väldigt tydligt när man tar del av förundersökningen. Mm. Och du säger att man gjorde så, men du syftar du på Theodor då alltså? Eller syftar du på högerextrema krafter överhuvudtaget då? Jag syftar ju i första hand på den tilltalade. Mm. Och så sa du också att om han nu inte hade gripits då så hade han kanske kunnat komma fram och göra någonting i domkyrkan då. Men hade det blivit någonting i domkyrkan, tror du, om han inte hade gripits? Det är också en hypotetisk fråga naturligtvis. Det får man nästan ställa till en tilltalare. Nej, men jag menar om du hade det blivit något Nikodemus-samtal i domkyrkan för din del, om han inte hade gripits? Ja, jag hade gått dit. Ja. Tack, då har jag ingenting mer. Jag glömde en fråga bara. Åklagaren, varsågod. Som jag glömde att ställa, vi var ju inne lite på det, men du har ju både nu i förhöret och du har ju tidigare meddelat i media att du avgår som partiledare efter alla de här åren, och min fråga är, har den här eller de här händelserna på något sätt, är det en del i underlaget inför det beslutet, eller hade du kanske tagit det beslutet hur som helst? Det är inte huvudanledningen, utan jag har suttit som partiledare i 11 år. Det är en väldigt lång tid som partiledare. Men så att huvudanledningen till att jag nu slutar är dels den långa tiden, men också att vi hamnade i opposition och inte i en genomförande position. Men jag ska inte sticka under stol med att det har varit väldigt påfrestande att bedriva en valrörelse med den här vetskapen. Och att, som jag också har sagt vid min pressträff när jag lämnade, att jag vaknade på måndag morgonen efter valdagen med en känsla av lättnad av att jag klarade mig igenom valrörelsen. Och det är ju en ganska onormal arbetsmiljö att leva i. Och privatpersonen Annie tycker att det ska bli väldigt skönt att lämna den offentliga arenan här till våren. Även om det inte är huvudanledningen till att jag som partiledare väljer att avgå, så tycker jag som mamma och som privatperson att det är skönt att kanske slippa den delen av baksidan av den offentliga delen. Mm. Mm. Tack så mycket. Då är vi färdiga så. Så då är förhöret slut.